Hej allesammans och välkomna till den tredje lektionen i fysik. Det här är ju vår filmläxa som vi har. Och jag tänkte prata lite om Fermis problem. Men först ta upp det här citatet som Fermi tydligen har sagt. Och han säger att en teoretisk fysiker bör kunna räkna ut vad som helst som så nära som en 10-potens. Det betyder alltså på en faktor 10 någonting. Vi bör kunna räkna ut saker så nära som att det skiljer sig med gånger 10 eller delat på 10 åt något håll. Så till exempel om vi ska uppskatta hur många pianostämmare det finns i Chicago, så bör vi komma, om det finns 1000 pianostämmare, så bör vi hamna på 10 000 eller på 100. För då är vi som så nära som på en 10-potens. Så Fermis problem, som tydligen var beskrivet av honom, enligt Wikipedia i alla fall, säger att hur många pianostämmare finns i Chicago? Det intressanta är ju inte att just det är hans problem, utan det intressanta är ju hur man kan gå tillväga för att lösa ett sånt här typ av problem. Och hur lite man faktiskt behöver veta för att kunna approximera fram saker och ändå kunna räkna ut någonting som är vettigt. Och det här är en central aspekt av fysik, och här ser vi också hur fysik skiljer sig från matte. I matematiken vill vi ju nästan aldrig göra sådana här typer av approximationer. Den datan vi har ska vara tillräcklig för att kunna räkna ut det svar vi får. Men fysiken skiljer sig från matten på många sätt. Inte bara det sättet att matematik inte är en naturvetenskap och att fysik är det, men också hur man använder matematiken. Man bryr sig inte lika mycket om exakthet i fysik, både till gott och ont. Både på gott och ont. Men nu då, ska vi försöka lösa den här uppgiften. Och det här är den datan vi har ställt upp i någon mening. Det här är ingenting man behöver veta. Det är ungefär det enda man vet från början egentligen i någon mening det här. Så att jag har kopierat det här problemet från Wikipedia och tänker nu visa hur man skulle kunna lösa det. Som förhoppningsvis ger några idéer på hur man gör när man extrapolerar och approximerar fram lösningar av någonting man egentligen inte visste så mycket om. Då är påstående nummer 1 då. Det bor 9 miljoner personer i Chicago. Det här är ganska lätt att kolla upp då. I snitt så bor det 2 personer per hushåll. Det kanske är en approximation eller någonting man också kan kolla upp genom statistiska data. Vi vet att typ en på 20 hushåll har ett piano. Det kanske också är någonting vi bara approximerar fram. Men vi kommer ju behöva använda det för att kunna få fram ett vettigt svar sen då. Så om man inte har något givet här får man helt enkelt titta på. Och då måste det vara rimligt på något sätt. Piano som stäms med god regelbundenhet har stämts en gång per år. Och de stäms en gång per år då. Det är också en rimlig approximation. Eller så kan man ju ringa en pianostämmare och fråga kanske. Och här är också en approximation. Det tar en pianostämmare ungefär 2 timmar inklusive restid att stämma ett piano. Den här använder man ju då för att kunna räkna ut hur många piano han kan stämma per dag. Och om man då jobbar 8 timmar per dag, den här pianostämmaren, 5 dagar i veckan, 50 veckor om året, då vet vi hur många timmar han kan jobba per år. Och med hjälp av det här kan vi också räkna ut hur många piano han hinner stämma per år. Så att av den här datan så ska vi alltså kunna beräkna hur många pianostämmare det finns i Chicago. Och vi sätter igång helt enkelt. Vi börjar med att ta reda på ungefär hur många pianostämningar det sker per år i Chicago. Och sen räknar vi ut hur många stämningar varje person som jobbar med att stämma piano hinner att göra. Och då vet vi ungefär hur många pianostämmare som bör bo i Chicago helt enkelt. För att alla de, vi räknar med att alla de har jobb då. Annars är det ju ingen pianostämmare. Så att vi tar den första datan, ska vi räkna ut hur många pianostämningar det sker per år i Chicago. Och vi vet ju att det bor 9 miljoner. 9, 1, 2, 3, 4, 5, ska vi se, 6, 9 miljoner. Och så dividerar vi det på att det är 2 personer per hushåll. Och multiplicerar vi det med att det är ungefär 1 av 20 hushåll som har ett piano. Och så sker det ungefär en pianostämning per år då. Så det här är alltså, det här kommer ge oss svaret hur många pianostämningar det är per år i Chicago. Efter lite enkla beräkningar om man så vill, så kan man ju alltid använda miniräknare, vilket jag tänker göra nu, för jag tycker det är sjukt mycket lättare. Skriver vi 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6 delat på 2 gånger 20. Vi multiplicerar ju den med den med den. Alla täljarna med varandra, de blir bara 9 miljoner. Och alla nämnarna med varandra. Och det är bara 2,20. Så gör vi det på miniräknaren. Så ser vi, där fick vi 225 000. 225 000.
Och i Chicago bör det ske ungefär 225 000 pianostämningar per år. Om man nu är osäker på hur man ska göra den här beräkningen, då kan man alltid titta på enheterna här, va? Man kan fundera, just det, om det är 9 miljoner människor totalt och det bor två per hushåll, då blir det ju ungefär 9 miljoner delat på två, det vill säga 4,5 miljoner hushåll. Så det finns 4,5 miljoner hushåll och var 20:e har ett piano. Och eftersom det sker en stämning per år så är det så här många som behövs då. Så det här blir antal hushåll. Och det här är, vad kan man säga, typ sannolikheten. Att ett hushåll har ett piano. Så då blir det ju att ta det här dividerat på 20. Va? Så då får vi ut, och så tar vi det gånger ett, det är antal pianostämningar per år. För varje piano stäms en gång per år då. Så då får vi 225 000 pianostämningar per år. Men nu vill vi också räkna hur många pianostämningar varje pianostämmare hinner göra på ett år. Och då använde vi oss av den datan vi hade innan här. Och då fick vi ju reda på bland annat att man jobbar 8 timmar om dagen, 5 dagar i veckan och 50 veckor om året. Och det tar ungefär 2 timmar för ett piano att bli stämt med restid och allting. Och då hinner han ju stämma ungefär 4 piano per dag. Så då tar vi 50 veckor per år multiplicerat med 5 dagar per vecka gånger 8 timmar per dag dividerat med 2 timmar för att stämma ett piano. Så vi ska se vad det här blir då. Då tar vi 2 genom 8, det blir 4. Så här får vi 50 gånger... Och så ska vi se 5 gånger 4. För jag säger att de och de tar ut varandra här. Och 5 gånger 4 är ju 20. Så här får vi 50 gånger 20. Och då kan vi ju tänka 5 gånger 2. 5 gånger 2 är ju 10. Och så har vi 2 nollor också. Så då får vi 1000. Vi får 10 och så 2 nollor till. 5 gånger 2 är 10 och så är 0 av 0. Så det är ungefär 1000 då. Vilket betyder att varje person som stämmer piano hinner stämma 1000 per år. Då. Och eftersom vi antar att det är så att det behövs så här många stämningar per år, så tar vi helt enkelt bara 225 000 genom 1000. Så här många personer börjar jobba med pianostämning då, för eftersom vi antar att alla är fullt sysselsatta. 1, 2, 3. Och då får vi 225. Så svar... 225 pianostämmare bor i Chicago. Och är ni oroliga nu för hur snabbt de här beräkningarna går att genomföra eller hur jag skriver upp dem egentligen, så får man bara fundera lite så brukar man komma på det. Men viktigt är nu här att enheterna måste stämma. Om vi vill räkna ut hur många pianostämningar det sker per år, så måste vi tänka antal pianostämningar per år. Måste det liksom komma ut så att säga ur de här enheterna. Här har vi ju antal invånare och så vidare. Och här har vi antal invånare per hushåll. Då kommer enheten invånare ta ut varandra och sånt. Men det här ska vi prata mer om nästa vecka egentligen. Hur vi kan få de här enheterna att gå ihop. Det viktiga vi vill visa med det här är att från så pass lite data egentligen. Det är i princip enda man behöver här, va? Vi vet ungefär att det bor 9 miljoner personer i Chicago. Nu gör det kanske inte det längre, men när det här problemet skapades så gjorde det. Så jag tog de siffrorna därifrån. Och alla de här andra kan man i princip på något rimligt sätt få fram. Va? Och det intressanta är ju inte att vi får exakt rätt svar. Nu råkar ju rätt svar vara, enligt Wikipedia då, när det här problemet skrevs, så råkar rätt svar vara 290 stycken då. Och vi fick 225, men vi är tillräckligt nära. Och vi bör, om vi är tillräckligt duktiga, enligt Enrico Fermi då, kunna skapa sådana här svar utifrån givna förutsättningar. Vi bör helt enkelt kunna få ett svar som är som ligger mellan 2900 och 29. Med hjälp av den data vi kan approximera eller antingen hämta fram. Och det här är en viktig grej som egentligen särskiljer matematiken från fysiken. I alla fall så jag ser matte och fysik. Att det här gör vi liksom inte i matte på samma sätt som man gör i fysik. Utan teoretisk fysik, som det här är en bit av i alla fall,
kan man få väldigt intressanta resultat av att veta väldigt lite. Man kan komma fram till mycket genom att inte veta så mycket egentligen. Utan man använder godtyckliga approximationer. Och matematiken här är inte så svår heller. Det är egentligen bara gånger och delat med. Och det här kan man göra med alla typer av problem egentligen. Och ni kommer se att det finns sådana problem i er bok också. Mer än bara pianostämning. Jag tror man ska räkna ut volymen av en olympisk simbassäng eller något sånt där. Och då måste man också använda den här typen av metoder då, för att kunna komma fram till ett rimligt svar. Och det intressanta är inte att man får exakt rätt svar. Det intressanta är den datan man kommer på och den datan man skulle kunna använda. Till exempel att det bor 9 miljoner personer i Chicago. Det är ju ganska lätt att hitta, va? Och så får man helt enkelt skapa den enda data man behöver utifrån rimliga gissningar, va? Och det var allt om den här lektionen. Gå gärna in och titta på filmen i slutet. Jag har skrivit här nere i mer på YouTube. Så är det massa intressanta länkar också. Glöm inte att göra läsläxan heller. Den är minst lika viktig som att titta på det här. Så, tack!